Det är du och jag mot två. Ja, vitstenen där framme. Ja. Träffar. Bra träff. Snyggt, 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 snyggt. Vart är den andra? Jag ser honom. Sådär, jag Fille. Oj då, Posse. Ja, den måste ju kunna cirkulera runt och döda, va? Han är inne i huset. På din sida. Jag har en granat. Knocka honom. Snyggt, snyggt, snyggt. Oj. Kalle. Ja, ingen sikte den. Jag har en Winchester här. Jag ser dem i grannarna. Knockad. Snyggt, snyggt, snyggt. Gå på. På högersidan, ja. Andra killen närmare mig. Sydväst. Supernära. Tror han bara väntar. Om jag inte hörde helt fel. Ska vi gå på? Ja, vi går på, vi går på. Lada. Han rör kommer vid bilen där. Han är låg. Jag kastar granaten. Okay. Snyggt, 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 snyggt. Var någonstans? Uppe eller? Ja. Låg vid stolpen. Polen kröp ner, han kröp ner. Okej. Okay. Pusha på. Ja. Vad hände? Hur fan gick det där till? Kyckling, kyckling, kyckling! De är bakom. Okej. Vadå? Jag har en bison. Jag har en dubbel... Kör. De kommer nu! Knocka en! Knocka två! Jag ser honom! Oh shit! Han är på, fan på avsatsen! Knocka han är mitt i mitten! Han är precis nedanför oss på den här kanten! Taket mitt till vänster också! Insta på den här killen! Jag ser en kille här, 120. Min marker. Det är trädet, det är trädet. Min marker har en kille. Jag drar en C4 in i sniper. Missade, totalt. Jag drog en C4 in i sniper. Här. Jag har knockat mig. Sådär ja! Fan vad fint! Fylleradde går in och levererar en kyckling. Vet du? Sista ser lite bränner bostadsutan den är. Am himmel, si sagen dir gut natt. Tyst. Bin ich bei dir. Ja. Hur fan ser jag med där? Piker, höger. Här är sketch så fan. Hallå? Ja. Bra du va? Vad bra. Vad fitta det är för öppet, jag måste dra här. Nej. Där var han. Var det polen? Där. Jag såg honom. Jag har ju meganat. Nej, inte börja dessa nu. Jag fick kill på honom. Där.
Nej. Han vill bara byta position. Fan, hur skulle man ha gjort en Jonas och den granaten där? Det kanske inte är någon där. Hur är det möjligt? Det är jag mot tre! Ja, det är en full tre. Ja, okej. Tyst. Han pickar fram mig. Nej, det var han som var knockad. Jag fick kill på de två. Där var han. Så ja! Kolla mitt liv!